Är det en tjej eller kille? Det var mysigt. Den ville upp till mig, den klättrade. Då chillas det lite, pappa, för din namn. De flyger där. De pussades, mamma. Mini och den här killen. Vet du vad han ska heta? Nej. Milou. Milou. Man kan en liten köttis. Du är en liten köttis. Ja, det är du. Du är en köttis. Oj, skiljer du? Du kan inte bara hota det. Du kan